Låt oss sätta igång. Börja med att välja dina kläder. Vilken färg ska de ha? Perfekt. Nu kan du välja vilket djur du vill vara. Bra val. Vilken färg vill du ha? Vill du ha glasögon? Vill du ha något på huvudet? Bra jobbat. Tryck på ja om du vill börja spela. Och på nej om du vill ändra på något. Välkommen till staden där Greta Gris bor. Här kommer du ha kul. Vi ska träffa Greta alldeles strax. Men försök röra lite på dig först. Styr dina rörelser med spaken. Vilken fin blomma. Försök att komma närmare den. Tryck på en knapp för att röra vid blomman. Den här knappen ska du alltid använda när den visas på skärmen. Fjärilen flyger iväg. Vi följer den. Vad nu då? Det står ett staket i vägen. Oroa dig inte. Du kan öppna grinden med samma knapp. Ibland måste du flytta på saker för att komma fram. Den här knappen ska du alltid använda när den visas på skärmen. Åh, hej! Välkommen till den här stan. Vart ska du gå, lille vän? Gå fram till fröken Kanin och tryck på aktivitetsknappen för att prata med henne. Ska du hälsa på hos Greta? Hon bor uppe på kullen. Det här är min pappa. Ska vi hälsa på honom? Hej Greta. Jag ser att du har fått en ny vän. Vill du hjälpa till? Perfekt! Jag vet vad du kan göra. Sätt dig här och rör om i skålen åt mig, är du snäll. Vad bra du är på att laga mat. Vi ska göra en härlig sallad med massor med grönsaker. Georg, vad gör du? Dinosaur! Åh, vill du tända den igen så jag kan läsa? Tack! Ska vi leka med den? Herr potatis! Gillar du herr potatis? Det gör Greta. Mamma gris, har du sett mina glasögon? Jag kan inte hitta dem. Nej, pappa gris, det har jag inte. Greta, kan inte du och din nya vän leta efter pappa gris glasögon? De måste finnas någonstans här hemma. Ja, mamma! Vi kommer att hitta glasögonen. Låt oss leta efter glasögonen. Pappa, pappa! Vi har hittat dem! Vi har hittat dina glasögon! Har ni? Vad bra, Greta! Tack! Och tack, Gretas vän! Vilken bra vän du är!
tråkigt att stå stilla. Vi går någonstans. Vi går åt... Det här är mitt rum. Vad tycks? Jag har massor av leksaker i korgen. Jag vill inte bli någon groda. Hallå, vad gör ni två här inne? Mamma, mamma, vi leker med leksakerna i min leksakskorg. Jag tror att Georg gärna vill vara med. Nej, Georg. Det går inte. Jag leker med min nya vän. Greta, ni kan säkert leka tillsammans alla tre. Ni kan väl leka kull? Hur leker man kull? En av er försöker fånga de andra och när den personen får tag i dig är det din tur att jaga. Okej, du börjar. Okej då, då går jag igen. Jag är säker på att det finns någonting roligare för dig att leka med. Bra, Greta! Superpotatis! Han har grönsakskrafter! Har du varit i potatisstaden någon gång? Dit vill jag verkligen åka! Jag är säker på att det finns någonting roligare för dig att leka med. Ska vi gå till mormor och morfar? De bor alldeles i närheten. Vi går åt det här hållet. Han är nog här någonstans. Kanske utomhus. Hjälp Georg och Greta att hitta herr dinosaurie. Han måste vara alldeles i närheten. Vi kommer att hitta den. Vi är bra på att hitta saker.